Hade den någon supply? Nej, den är tom. Okej, kör du den till main så är du snäll. Gas 1. Ja. Ta det typ norrut, alltså var du tror det kan finnas en fob. Bara leta så länge som fall. I West Mogliar alltså. Alltså, okej. Vänta, kan du repetera det? Den sjuka grejen här precis. Fuck.